det är andra boken om Billy. Men eftersom föregångaren, 9.42 till nya livet, var en av förra årets mest uppskattade och lästa böcker, så är det inte osannolikt att du har läst den första delen. I den här andra så bor Billy kvar som fosterbarn hos familjen Persson i Bokarp. Den här familjen är ju lite speciell får man säga. De lever sina perfekta, välordnade liv i den kliniskt välstädade villan där allting är vitt, vitt, vitt. Men redan i första boken så såg ju Billy igenom allt det där och upptäckte att det under den välpolerade ytan dolde sig en tragedi. För familjen hade ju förlorat ett barn. I den här nya boken så får Billy nya problem att tampas med. Hon upptäcker att det går en kille i skolan, han heter Douglas, och han är faktiskt kusin till fosterbarnen i familjen Persson. Men de verkar inte ha någon speciell kontakt och Billy kan inte förstå varför. Och i ett försök att bättra på relationerna så bjuder hon hem Douglas när Alva, fosterbarn, fyller år. Men det här slitar i katastrof och kanske skulle Billy ha funderat lite mer på det här. I skolan så blir hon utsedd till en så kallad kamratstödjare. Och det blir hon för att alla tycker att Billy är ett socialt geni och alla avgudar henne. En kamratstödjare, det är en person som pratar med de som verkar ensamma och som går emellan ifall det börjar bli bråk. Och också fungerar som en kontakt mellan elever och lärare. Och alla tycker att Billy är klockren i den här rollen. Och det är hon ju på många sätt. Men som hon säger någonstans i boken, det finns faktiskt människor som det är synd om precis överallt. Och hon börjar efter ett tag märka att hon inte riktigt orkar med det. Det finns andra människor också som det är synd om i familjen faktiskt. Därför att Thea, hennes plastsyster, hon blir faktiskt mobbad i skolan. Och Billy misstänker att det kan bero på hennes sminkvlogg som hon har på YouTube, Thea. Den heter Miss Pinky. Och till och med Billy tycker att den här vloggen är lite pinsam. Men frågan är om det verkligen är hela sanningen.